Nu beger vi oss ner från Tomahawk Toms fina lilla berg. Och vi ska till Snakebites Farms hoppbana. Och där uppe väntar ett bekant ansikte. Ni ska få se det, välkommen dit. Undrar vad hoppbanan tränar för någonting. Jag tror det tar tag när jag kan träna på kommunikationen. Dock så känner jag att hästen har ganska bra kommunikation, så det är ingenting jag är desperat efter. Däremot hastigheten är en annan sak. Måste tjäna pengar också, men jag tror inte att jag kan... Jo, jag har ett uppdrag här nere. Gud vad bra, då kanske jag får börja tjäna upp pengar här. Det vore nämligen himla skönt. Ja. Howdy. Ja. Hon har lite dåligt minne, den här damen. Vi träffade henne i förra avsnittet. Och... precis som vanligt så fungerar anslagstavlan som inkomstkälla. Ah, ja, man får lite mer pengar här, så jag ska börja dra ihop lite senare. Nej, jag kanske måste ha hö till den här stackars pollen. Ja, det finns ett vindskydd där uppe, men hö måste jag med mig. Ja, för att handla är det bara att grabba tag i det man vill ha och dra det bort till sig. Man kan tyvärr inte titta på saker på kläderna man vill köpa i förhand, utan man får hoppas på att de ser bra ut och bara köra. Så, nu ska vi i alla fall upp för backen. Och som vanligt har jag dåliga vägar. Jag ser verkligen fram emot att köpa en ny häst. Bara det är så himla tråkigt att tjäna ihop pengar i det här spelet. Särskilt nu när jag har streckspelat alla de här spelen och ja. Här uppe har vi alltså vår hopptränare, som i vanliga fall är dressyrryttare. Hon heter Ann. Ann har förstås sett förut både Star Shine Legacy och i förra spelet. Så vi provar på hennes hoppning. Den ser ut som Jessicas hoppning gjorde i Vinterryttaren. Det börjar på låga hinder, fortsätter till högre hinder. Jag vet inte om jag hinner svänga den här galoppen. Det gör jag. Ja. Jag tror det blir ganska hård tidsgräns i slutet. Det vet jag för att någon gång höll jag på jättelänge. Jag lyckades aldrig vinna guldmedaljen här. Jag var jätteirriterad. Så jag hoppas att det går bättre den här gången. Och jag verkar inte träna någonting på så sätt. Hur som helst så ska jag sköta om häststackaren. Brukar inte vara en sån här trekant bakom hjärtat också. Det kändes jättekonstigt att se det sådär. Ah, ja, vad gör man? Jag kanske ska ge honom lite hö också. Ja, det tror jag. Det är han förtjänt av. Men, så. Och så... självklart måste vi ju ta bronsmedaljen. Nej, det räcker jag med om. Ingen tycker bättre om troféer än han. En sak som jag inte nämnde i förra avsnittet är att hästen har faktiskt västensadel på sig här. Jag har inte nämnt det i något av de tidigare avsnitten. Det är ju första spelet där det finns både cowboyhatt och västensadel och schabrak som faktiskt ser lite roliga ut. Och det tror jag bidrar mer till att spelet är lite charmigt. Sväng! Medaljerna man får här är förstås den här med ormen, för att det är ju Snakebite Farms hoppning. Varför inte mumlemän? Och vi kommer gå upp en nivå också, det är ju fantastiskt.
28 sekunder. Jag undrar vad guldtiden ligger på. För jag har inte en så... Min häst är lite långsam. Spring hästen, spring. Han springer väldigt fort här. Men jag kommer falla upp en nivå av det här. Det är ganska skönt att man går upp en nivå ut, liksom då man tar medaljerna. Alltså att man bara måste göra uppdragen för att komma upp en nivå. Så, 21 sekunder. Jag ser hur snabbt jag måste köra för guldtiden. Sen att det kan bli lite tajt. Så, då passar jag på att öka på här då. Vi hoppas att det räcker. Mm. 22 sekunder. Ja, men ifall jag rider så fort som jag gjorde senast så borde det funka. Frågan är bara hur bra det går. Jag vet inte om man kan riva på den här banan eftersom det inte står någonting om något fel där uppe i hörnet. Jag har inte rivit någonting än i alla fall. Sväng. Ja, det gick. Bra. Och jag fick en jättefin liten medalj. Vilket är superbra. Ja. Då man har gjort alla tre loppen kan vi förstås gå tillbaka och träna upp sin häst. Tränades kommunikationen där, eller inbillar mig bara? Vem vet. Jag tror faktiskt att jag ska ta och göra stallsysslorna en gång i alla fall. Dels se hur mycket pengar jag får, för det minns jag inte just nu. Jag tror det är 360, men jag är inte säker. Och dels för att komma bit på vägen upp till rikedom. Hur mycket kostade den här tjocktavhästen nu igen? Typ 2100 kanske. Gjort bison också. Ovårdade banditer. Ganska kul att läsa dem här faktiskt. Jag brukar mest bara hoppa över dem för jag blir så... Det går bara på reflex att jag ska hoppa igenom dem för att snabbt kunna bli färdig med de hemska uppgifterna, men ibland kommer man ihåg att läsa dem och då kan man nästan ha lite roligt åt det. Det blir ju så att man har gjort det här så många gånger så går så mycket per automatik. Så vissa saker får jag stanna upp och tänka till så att jag hinner visa upp saker istället för bara springa igenom det som jag brukar göra. Vad högt berg där. Jag tror inte att vi behöver gå dit, men ja. Jag sa det här i första avsnittet, men det känns... Eller jag kanske sa det i sista avsnittet av Vårryttaren. Men det känns sorgligt att det här är sista Star Stable-spelet som jag spelar igenom nu. Egentligen vore det ganska roligt att spela igenom SSO på det här sättet också. Bara att jag hade inte haft samma saker att prata om då. För just nu så jämför jag ju mycket med SSO. Och det var väldigt svårt att jämföra SSO med SSO. Och just för att i princip alla som tittar på det här spelar ju SSO och har gjort alla grejer där från början. Så det känns som att det skulle sabba syftet lite grann. Sen vet jag att många som tittar på det här har väl spelat de här spelen också, men... Det är inte riktigt samma grej känns det som. Det är lite konstig färg den där krigarmustangen tycker jag. Väldigt hög färg på mulen. Liksom, mulen går väldigt högt upp. Färgen gör så himla mycket för mästarna. Liksom tekniskt sett skulle de nästan kunna ha jättefula modeller bara med bra tecknade. 19 000 bara? Nej. 1900. Oh, om det var 19 000 skulle jag gå och gräva ner med. Fy vad hemskt att tjäna ihop så mycket pengar. Jag håller ju på att typ skjuta mig själv bara av att göra upp till 6 000 i förra spelet. Jag höll på i 22 minuter för att få ihop 6 000 stallpengar. Och då hade jag redan 700 sedan innan. Så liksom, jag får hålla på i typ en halvtimme. Och det är så tråkigt. Så, då var det klart i alla fall. Då ska vi prata med Lena och se hur mycket pengar man fick.
Nej, man fick 300. Det var lite besvikelse faktiskt. Men då gissar jag att man får 500 eller 600 på code point. Mm. Jag vill inte gå och köpa saker här. Pallar jag... Åh, det här var jättejobbigt. Vad är det på jag ska göra? Nej, jag gör nog så att jag ska tjäna ihop massa pengar. Jag ska köpa en ny häst. Och jag återkommer i nästa avsnitt.